Hallå? Är han kvar på min kanal? Hallå? Vänta. Jag kommer också gå live idag runt 15.00-ish där. En liten födelsedagsstream för er. För jag ska inte fira min födelsedag på något annat sätt, tänker jag. Tänker att vi gör det tillsammans med er. Så det kommer bli skitnice. Innan vi drar igång det seriösa snacket så har jag en giveaway på min förra video som typ alla missade från min kanal, typ tokdöd. Så gå in och checka in den giveawayen just nu som finns ute. Finns längre i beskrivningen om ni känner för det. Så checka in den här videon, så går ni in och stegen där, så kommer ni kunna delta i en kniv-giveaway. Be nice. Tjenloppa, size igen, the one, jimma! Och välkomna ska ni där vara tillbaka till en ny video här på min kanal. Och som ni ser på titeln så är det ingen clickbait. Det här är ingen clickbait, utan jag ska berätta lite hur mitt 2020 har varit och vad jag tror kommer hända 2021. Jag vet inte. Alltså jag vet inte vad som kommer hända 2021, men alltså ja, jag tänker prata lite om 2020. Vad jag upplevde och hur jag kände under det året. Speciellt nu de senaste typ fyra månader tillbaka. Så ja, det var inte nice alltså. Det var inte nice. Men i alla fall 2020, som du ser på titeln, så står det, titeln är typ kanske där 2020 gjorde så att jag nästan slutade med YouTube eller någonting, någon sån där titel typ är det. Och det är en clickbait, utan jag kände att jag på de här senaste fyra månaderna satt att fundera så här: ska jag sluta inte? För att jag tyckte det var skittråkigt med YouTube, streaming överlag. Jag hade inga idéer, jag var inte motiverad, jag var trött hela tiden, alltså det var bara liksom, det var en jobbig period liksom. Och det är väldigt svårt att prata om så här jobbiga perioder och allt sånt där. För speciellt män i alla fall. För män ska ju vara liksom så här, vi ska alla vara ledsna typ. Men män kan också vara det. Det kan de vara också. Och jag tänker att den här videon ska vara en video för att vi män ska liksom, nu kommer en massa kvinnor skriva att jag är värsta, nej men fan. Alltså det är så faktiskt att vi män, vi får inte prata om våra känslor. Och då blir det så att vi måste ha den här liksom macho-grejen. Och det är det jag tänker prata om idag. Lite grann att om jag som en influencer och man liksom kan säga till er där ute att det är okej att må bra liksom. Och tjejer också för den delen. Att det är okej att må dåligt. Bra så. Det är okej att må dåligt. Det är helt okej. Och det är många som har svårt att prata om det. Just nu så mår jag ganska bra, tror jag. Jag vet inte riktigt. Jag har ju gått in i väggen typ så här. Alltså fan, tar inte det här egentligen alltså. Det känns som att jag har värsta så här superlivet och jättelätt jobb och jag får inte gnälla och bla bla bla. Det är folk som har det värre. Så tänker jag hela tiden. Det är därför jag har gått in i väggen fyra gånger liksom. Och jag försöker verkligen ladda upp videos varje dag. Men ibland så bara, jag orkar inte alltså. Det går liksom inte. Alltså, jag pallar inte. Så i alla fall de senaste fyra månaderna har jag varit ganska dålig liksom. Jag fick min första panikångest, eller så att säga, panikångest tror jag, när jag var i Stockholm senast, när jag åkte in till akuten. Jag tror i alla fall, jag har ingen aning, jag hade känt den känslan. Och nu för några dagar sedan fick jag exakt samma känsla igen. Och då tänkte jag liksom så här, vad fan är det som händer? Varför blir det så här liksom? Och ja, jag tycker ju bara jättejobbigt att göra den här videon. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga i den här videon. Det känns som att det blir en så pointless video. Men, fan ska jag säga? Alltså, det var senaste månaden här. Ni har sett att jag är väldigt inaktiv på YouTube. Jag streamar inte lika ofta som jag brukar göra. Jag kanske blir aggressiv och små saker när jag spelar. Liksom, det betyder att jag är trött. Jag tycker det är tråkigt det jag gör. Och sen har jag kört till exempel Fortnite. Jag har inte velat kört Fortnite. För att det är typ det enda spel jag kan spela för att få views. Och det är det också anledningen till att jag också mår dåligt. Är att jag får inte så mycket mer views som er. För att jag har fuckat min kanal ganska mycket. Jag har lite anledning till varför det är så här. Nu kommer många kommentera på men jag skiter där. Utan jag är här för mina supporters där ute. Men fan. När man har typ varit så här nummer ett. Alltså inte nummer ett, men i alla fall topp fem i Sverige inom gaming liksom. Och så när man har gått ner till nästan botten igen. Och får typ nästan 2k views per video. Alltså motivationen bara dra ner på en gång liksom. Alltså det är ju mitt fel. Helt klart alltså, det är bara för att vet du, det finns många anledningar. Första är att folk slutar kolla på mig helt random. Alltså folk bara, han är tråkig att kolla på. Det är en anledning. Anledning nummer två är att jag börjar ladda upp videos på konstiga tider. Alltså jag liksom laddar upp kanske klockan 5 på dagen. Sen ibland var det 5:30, ibland var det 6:30, ibland var det 10 på kvällen. Och så då fuckar man upp hela den här algoritmen som YouTube har tydligen. Och då på det sätt så får inte folk ut notiser. Jag vet inte. Alltså
Jag har ingen aning. Och sen nummer tre är för att jag kanske lovar för mycket saker och sen händer ingenting. Och då blir folk besvikna på att jag inte gör det. Typ det jag tänker också. Och alltså fjärde saken kan ju vara att jag bara spelar Fortnite. Alltså jag gör ingen annan typ. Jag vill nu till exempel, nu 2021 ska jag liksom försöka spela massa andra spel och inte bara Fortnite. Jag vill liksom kunna komma ifrån det här Fortnite, vad säger man? Den här bubblan som jag har. Alltså vissa YouTubers har den här bubblan som spelar Fortnite bara, som vi spelar CSGO. Jag har också liksom börjat vlogga, men jag vet inte riktigt vad jag ska vlogga och jag tycker det är cringe att vlogga. Vad fan är det här? Men, och sen har jag också bytt plattformar fram och tillbaka. Det är också en anledning till varför jag kanske också har försvunnit lite grann. Folk liksom bara, palla för den här, så du bara byter fan plattformar fram och tillbaka. Jag började streama på YouTube. Mina streams, varför jag bytte till Twitch också, det var bara för att YouTube, alltså stream på YouTube, det är bra. Så det är inte, det är inget dåligt med det. Utan när jag gick live på YouTube, då får ni notiser. Och sen kanske min stream kraschade efter 20 minuter. Det hände nästan varje stream. Den kraschade hela tiden. Då var jag tvungen att göra en ny video. Och då blir det en till notis till er. Så det blir spamnotiser hela tiden. Och då på det sättet så tänker folk bara, fan vilka grejer han lägger upp hela tiden. För fan jobbet. Och då bara, jag unsubbar och sådana saker. Så det är därför liksom har mått dåligt så här. Och det är inte lätt att prata om det. Framförallt för män. Så är det bara. Men i alla fall, ni fattar min tanke. Det här är kanske en helt waste video. Men jag vill bara liksom säga det. Det är därför jag var inaktiv. Jag har sagt också på mina stories. Snap och Insta har jag varit ganska aktiv på, tycker jag. Men här på YouTube och där man får inkomst, det är YouTube och Twitch liksom. Där jag var inaktiv. Och på det sättet har man inte fått in någon inkomst av sådana saker. Det kanske också är lite på grund av att man var dåligt också. Att man inte har så mycket inkomst på det man gör. Nu, jag kollar inte så mycket min på kameran. Det känns det konstigt att prata så här. Vet inte. Det är väl jobbigt att prata om sånt där. Vågat ta hjälp liksom. Jag har vågat göra det. Jag funderar på att snacka med någon psykolog eller någonting. Jag försöker alltid vara någon. Alltså för jag försöker alltid vara en bra förebild. Jag har alltid varit den här personen som har fokuserat på andra människor. Jag har liksom aldrig tänkt på mig själv. Och det har jag gjort nu de senaste månaderna. Lite grann i alla fall. Lite mer. Och på senaste tiden har jag också bara lite mer och mer och mer varje dag liksom. För jag tänker alla på mig själv. Jag tänker alltid på andra. Hur de mår och vad jag kan göra för dem. Jag tänker alla på mig själv liksom. Typ, ska jag få upp en video till exempel. Det var runt när Fortnite började växa som fan. Då pumpar ut videos hela tiden. Och bara tänkte på er. Och inte mig själv typ. Och på det sättet gick man in i väggen och jobbade mycket och sådär. Och nu kommer de här kommentarerna. Åh, men ditt jobb är så enkelt. Ja, det kanske är det. Om det är så enkelt då kan du också skaffa det jobbet då, eller hur? Eller hur? Om det är någon där ute som tycker att jag kanske var otrevlig eller taskig eller någonting. Om jag sårar någon gång där ute så har det inte varit meningen. Jag bara mått jävligt dåligt och då bryr jag mig inte alls om någon annan. Utan då tänker jag bara, fuck it liksom sådär. Så jag ber hemskt mycket om ursäkt om jag har varit elak eller omogen eller någonting sånt där. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag tror inte det i alla fall, men om ni har känt det någon gång så ber jag mig ursäkt för det. Jag försöker verkligen så gott jag kan. Alltså det hände också så mycket under det här året. Morsas bror gick bort och då mådde jag dåligt över att morsan mådde dåligt. Alltså jag hatar när andra mår dåligt. Jag skiter i att jag mår dåligt. Så det hände ganska mycket under det här året. Sen har det också varit covid-19. Och det där som alltså, man inte kunnat gjort saker som man har velat göra som DreamHack. Åka på lite kanske någon festival. Alltså bara har umgås med vänner. Det gör jag typ inte då men ni förstår grejen alltså. Jag vill liksom fokusera på det jag gör liksom. Det känns bra att snacka om det här nu. Jag känner lättnad. Jag försöker verkligen. Men jag har varit jävligt lat och jag har varit deppig liksom. Jag känns som att jag har varit så elak mot folk. Nej, jag är ingen sån person. Jag är ingen sån person som gör sånt. Jag är väldigt respektfull och tycker om det jag gör och sådär. Och jag vill inte göra någon människa illa liksom. Så är det bara. Om ni inte tror det får ni tro det, men så är det. Jag gillar inte att göra såna här deppvideos och såna här saker. Alltså, jag tycker det är, jag vet inte, det är inte töntigt utan jag tycker bara det är, jag vet inte. Och sen har jag gått upp i vikt också. Det kanske är därför också. Jag kanske borde börja träna igen regelbundet och äta bättre. Jag äter jävligt mycket skitmat och godis och sånt skit senaste tiden. Det kan vara därför också. Jag har gått upp i vikt också. Det är många som kommenterar bara, men nu går med träningen. Alltså, ja, jag vet att jag har fått en liten kagga och mer chipsdötter här liksom. Så, alltså, det boostar liksom inte mitt självförtroende då liksom. Genom det.
Men jag hoppas verkligen att ni fortfarande supportar mig och är kvar på min kanal. Om ni är ny på min kanal här och ser den här videon nu, dra ett gärna sub alltså. Oj. Dra ett gärna sub, för det hjälper mig otroligt mycket. Och allihopa som kollar på den videon nu, dra på notiserna på, den här, på min kanal. Så får vi se om ni får notiser i nästa video. För nu ska jag verkligen försöka nu. Nu har jag varit fett lat. Och liksom, jag försöker bara skylla ifrån mig på massa annat skit hela tiden när jag inte gör sakerna. Jag går bara hem här och inte gör någonting, kollar på film eller whatever, någonting sådär. Alltså, det är bara... Det är bara så ibland, alltså. Jag försöker göra någonting bra med mitt liv. Det är svårt också. Alltså, det finns säkert hur mycket mer att säga om varför jag är ganska inaktiv och sånt. Men jag kommer inte på någonting nu, vad jag ska säga. Glöm inte bort nu, varför gör det ni gör? Och det är så jag tänker hela tiden. När jag väl tänker, om jag vill sluta med YouTube, vill jag sluta med YouTube? Kommer jag sluta med det? Kommer jag sluta med det? Och då tänker jag också, vad ska jag annars göra om jag slutar med det? Och jag vill ingen annat än att göra det här. Och då tänker jag liksom, bara, jag måste fortsätta. Skitsamma, nu gör vi en video. Och så när jag har fått ut en video, och tänker jag liksom, åh, nu kan jag chilla typ några dagar. Åh, nu kan jag bara ta det lugnt. Men det är inte så jag ska tänka. Jag måste fixa ett schema, börja träna och äta bättre. Så dricka alkohol. Ja, det är typ det. Jag tror det är det som behövs för att komma igång med det här igen. Ja, man vill ju inte må dåligt liksom. Och som jag sa, glöm inte bort varför du gör det du gör. Gör det för pengar eller gör det för att det är kul? Gör det liksom för att bara pengar, då kommer det sluta. Vissa har ju den här 7-4 jobben. Och jag vill inte ha det liksom. Det är liksom, jag har ju chansen här och nu att kunna göra det jag gör. Och jag försöker, det liksom känns som att jag håller på att slänga bort den chansen just nu. Så jag en tankeställare liksom, bara, varför gör du det? Oh, det? Jag började för att det var kul. Alltså jag höll på 3 år med no payments. Alltså jag fick inga pengar alls de 3 åren. Så jag jobbade helt gratis i 3 år typ. Så det är det. Det känns som att jag har sagt samma sak om och om igen. Jag vet inte hur den här videon ens blir. Om den blir oklippt eller om den blir jättemycket klippt. Alltså, det blir säkert en skitdålig video. Men i alla fall, det finns några nummer här i beskrivningen om du vill få hjälp med någonting. Jag vet inte vad de vill ha hjälp med. Jour eller whatever. Alltså, jag vet inte vad man ringer för att få hjälp. Men jag kan länka några nummer här nedanför om ni vill få hjälp med någonting. Om ni känner för att ni behöver stöd eller inte orkar prata med föräldrar eller någon ni känner. Bara prata med någon random person som har tystnadsplikt som inte kan säga någonting till en annan liksom, som har... Så liksom. Ska man länka här nedanför om ni känner för det. För det är mest den här videon handlar om, att våga må dåligt liksom. För det är inte lätt alltså. Man får tycka synd om sig själv ibland. Så är det bara. Och folk som inte tycker det, fuck off säger jag bara. Om ni har sitt jävla perfekt liv, hjälp dem som mår dåligt istället då. Tycker jag. Jag vill ju sprida glädje och hjälpa andra hela tiden. Jag har hjälpt sjukt många människor ute. Genom kanske min träning. Eller kanske streamers eller youtubers. Jag försöker alltid hjälpa till med någonting. Och kanske fixa sponsorer till kompisar. Eller kanske värdesätta dem. Alltså sådana saker. Bara så små saker. Eller stora saker. Whatever. Vad ni vill säga. Jag försöker alltid hjälpa till med andra liksom. Jag vill liksom inte vara den som tar hela kakan för mig själv. Utan jag brukar sprida ut sånt hela tiden till andra. Och, ja. YouTube Sverige. Det känns som att typ, så här, YouTube Sverige. Alla youtubers gör bara sin grej en. Det finns liksom inga så här, alla gör med varandra, utan det finns bara en. Det känns som det att ingen. Och sen ska alltid det vara så att när man gör någon video med en annan youtuber streamer ska alltid vara en vinning för sig själv. Varje gång. Det känns som det i alla fall. Det behöver inte vara så. Men det känns som det. Och jag hoppas verkligen att det förändras. Jag tycker det känns så i alla fall just nu. Jag vet inte vad ni tycker. Jag tycker det så i alla fall. Det känns som att till exempel i streamer Sverige, det känns som att vi spelar aldrig med varandra. Tråkigt. Kolla liksom engelska communityt. De gör ju saker med varandra hela tiden. Och de bryr sig inte jävla skit om hur mycket de tjänar på det typ. Fattar ni? Så där fall videon slut, tänker jag. Hoppas ni får en fantastisk dag. Kom jättegärna in på min stream som jag sa. Och chatta lite med mig och sånt där. Jag tänker att vi ska fixa till den här. Vi ska ha lampor under här. Ja, det är typ den här videon vi gick ut på. Jag hoppas verkligen att det var ganska... Så, ni fattar vad jag menar liksom. Att jag mått dåligt och sånt där. Och jag har gjort massa såna här videos när jag snackar om det här. Men jag vet inte... Det känns som att jag inte får ut det tillräckligt bra. Och jag vill verkligen att ni ska få det bra också. Alltså bra content och bara... Jag liksom inte bara slacka och lägga ut bara en reaktionsvideo och sådär liksom. Så ni får en bra dag. Gå inte likea, kommentera nedanför och hur ni känner. Kommentera lite gärna hur ni känner själv just nu. Så kan jag läsa lite kommentarer om ni känner för det. Glöm inte att följa mig på Snapchat, Twitter och Instagram. Där är i alla fall lite aktiv. Eller mycket mer aktiv nu. Mina stories och Twitter och allt sånt där. Så får ni fortsätta trevlig dag. Så hörs vi på min stream. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Ha det bra.